Ja, och då uppstår ju statisk elektricitet. Ni vet alltså, ja, när ni kammar er och så. Men när man stryker över någonting så blir det positivt. Och, ja, jag hade dåligt betyg i naturkunskap. Men titta, på grund av den här positiva och plus och minus så blir det ju faktiskt... Du hänger med här, Kerstin. Ja, men bra. Och så när vi kommer så här långt så stoppar vi in den där. Och så på grund av det här kraftfältet så blir det naturligtvis en färgförvandling. Du har inga frågor om det. Nej. Det är inte sant. Det handlar inte om lagen om statens elektricitet och när man har en solkammare, utan det handlar naturligtvis om jag får tag på den, inte lagen om statens elektricitet, utan lagen om den extra näsduken. Ja, så ska jag... Ja, titta där. Jag är uppmärksam med åskådare. Så när ni ska göra det här så gör som jag. Gå ut i köket där liksom. Och det här med statisk elektricitet och kamning och åska, det var stående. Jag gick ut i köket och så gömde jag den här näsduken i handen. Och det har ni säkert sett. Men problemet är när man kommer så här långt. Och man, då får man naturligtvis inte, man får inte visa att man har en näsduk i handen. Alltså, håll handen stäng, gör inte så, för då är hela konstnärligt förstört. Utan bara stryk och tala liksom om statisk elektricitet och stålkammar och sådär. Och så stoppar man in näsduken i handen, sådana kärsten, ja. Och sen så drar vi ut den som vi redan har stoppat in där, så här. Nej, gör inte så. Gör inte så. Och då syns det att det är två olika. Och då kan man inte liksom påstå att det blir färgförvandling. Men när man då kommer så här långt, så bara drar man ut den där. Sådär. Och sen så... Ja, man får inte öppna den handen för det här hela tiden. Jag är inte så glad för den, för den är så tidig på morgonen. Men då kan man använda båda händerna sådär. Och det ser lite flashy ut sådär. Så kan man ha lite häftig musik. Och man har...